Tjena, god dag, Robert Karlsson, X-Video Channel. Då har jag fått min Nokia 5800 Express Music. Då är det dags för en liten unboxing. Oj, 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 det är vackert det här. Åh, där ligger telefonen. Kolla här, alltså. Ja. Här har vi mobilen. Ska vi se vad de mer skickar mig i lådan. Kan vi ta bort den där sängen. En låda här är med lite grejer. Ett fodral man kan ha telefonen i. Headset. En TV-8-kabel. Kan man bara ha. Plektrum som man använder till istället för pekpenna om man vill. USB-kabel, självklart. Sen har vi då öronsnäckorna och sånt här. Kanon. En CD-skiva med mjukvara och sånt. Så har vi lite handböcker här i. Här på andra sidan har vi då laddaren. Batteriet. Självklart måste man ha. Så det finns något mer här i som jag missat. Ja, det är ju handböckerna och sånt. Självklart. Inget för mig dock. Jag behöver inga handböcker för att lära mig telefonen. Så är lite grejer man får med. Och så har jag då extra pekpenna. Kan man bara ha. Jag har en känsla av att jag kommer slarva bort båda mina ganska snabbt. Så att... Ta en titt på telefonen här då. Ja, den är fin. Den är riktigt fin än. Det känns skönt att ha den här. Så då var den här lilla unboxingen klar. Så nu ska jag köra igång den och pilla lite med den och testa den. Så jag återkommer med ett ordentligt test inom ett par timmar. Tack så länge.